Hur mår tech-aktierna när börsen skakar? Hur går det egentligen för Microsoft när de är på förvärvsstigen? Och mycket, mycket mer. Nu drar vi igång veckans EFN Marknad. Och för att snacka om tech, då har jag med mig Carl Armfelt, Helene Groth. Varmt välkomna båda två. Tack så mycket. Tack, tack. Hur har vintern varit? Har det varit händelserikt? Har det varit lugnt? Har ni haft semester? En kort semester. Jag har inte varit så långt från Stockholm. Så att man börjar se fram emot våren och Q4-rapporterna. Det är väl mitt nuläge. Mm. Men det har varit rätt lugnt för mig också. Faktiskt. Så att nu är vi laddade för ett nytt år. Ja, och den har ju väl börjat med buller och brak, kan man väl säga. Det var lite surt nu i början av året. Är ni oroliga? Ja, men det är alltid skakigt när det blir volatilitet och nedgångar som vi har sett nu. Och det är framför allt en inflationsoro och räntoro. Och för vår del som investerar i teknikdrivna tillväxtbolag så är det också de som har drabbats lite extra hårt. Kanske. Och du är inte orolig, Carl? Nej, men det har varit stökigt både på börsen och för tillväxtbolag i synnerhet. Men det enda som är positivt med det här stöket är väl att det är drivet av kända faktorer. Det är samma sång som vi sjunger nu 2022 som vi gjorde förra året. Jag tycker alltid lite värre när det kom något nytt, som när covidkrisen var färsk. Så att det ränteuppställ man sett förut, och så det är inte helt okänt territorium. Men det är nog många som har glömt bort att börsen också kan gå ned. Och det är alltid svagheten när man haft en väldigt stark börs under många år. Så istället för att vara frustrerad får man försöka fundera på hur kan man utnyttja det läget. Och vi har gjort lite fler förändringar än normalt faktiskt. Jaha, ja, men det är sjukt intressant. För vi ska ju kika på vad man ska fokusera på när det är så här. För det finns ju möjligheter alltid vid en nedgång. Ska vi börja med första grafen här då? Och det, Helene, du hade med dig den här. Viktigt att fokusera på lönsamhet. Ja, precis. Så det här visar då tillväxtbolag om man jämför bolag med högre marginal versus lägre marginal. Och här ser vi då de senaste månaderna så har lågmarginalenbolag gått ner mer. Så de har alltså pressats och det är den gråa. Precis, och drabbats hårdare. Och det man också kan se här är att lönsamma bolag har varit mer stabila över tid. Och varför jag också vill poängtera det här, det är för att vi har en investeringsfilosofi som bygger på att vi fokuserar på lönsamma bolag. Ungefär 90% av våra innehav är lönsamma. Och på sikt så tror jag att det är bäst strategi. Och man garderar sig för nedgångar. Och man undviker också förhoppningsbolag. Men är det inte så att de, alltså alla vill väl ha de, både hög tillväxt och hög marginal? Har inte de haft ännu högre värderingar? Eller? Ja, men jag tycker att vi under flera år har levt i en miljö där liksom värdering och risk har haft mindre betydelse. Och jag tror att ändå verkligheten kommer ikapp och att det här kommer få större betydelse. Och vikten av att fokusera på liksom beprövade affärsmodeller, risk sätts återigen på agendan och fokus på värdering, helt enkelt. Och man kan hitta väldigt attraktiva bolag både när det kommer till tillväxt och marginal med en rimlig värdering. Verkligheten kommer ikapp, instämmer du? Nej, men vi ser samma scenario. Inom vårt fokusområde så har vi också stort fokus på lönsamma bolag. Men vi kan alltid tweaka lite. Och sista kvartalet, lite större fokus på något större bolag som är mer beprövade. Så det är framförallt om man kollar på medicinteknikbolag. Är du ett implantatbolag som inte har några intäkter, ja, men då har det varit riktigt tufft här nu sista halvåret. Och är det ett bolag som växer och är väldigt lönsamma och har fria kassaflöden? Framförallt så är det bolag som gjort stora förvärv. Ändå klarat sig bra sista kvartalet. Så förvärvande bolag inom nordisk tech har väl stuckit ut lite på uppsidan i genomsnittet. Men överlag, tillbaka till kärnan, mer beprövat. Det tycker jag det är det bästa sättet att mitigera det här nuvarande scenariot med ränteuppställ. Och tittar man också på olönsamma techbolag är de ner 35% sen november. Så att jag tror att det verkligen finns någonting där nu med just liksom lönsamma och icke lönsamma bolag. Nej, men det låter ändå på något sätt ganska rimligt när man ändå ska liksom gå tillbaka till fundamenta och ha någon grund. Då är den här vinsten jätteviktig. Men P/E-tal blir ju för de som har vinst. Så blir det ju intressant att se på den här grafen att det har ju varit hittills i år har det ju verkligen varit en spridning mellan de höga P/E-tal och låga P/E-tal. Ja, och framförallt det vi sett nu här i början av året är att
det mesta har ju gått ner såklart då, men om man tittar på de bolagen med högsta P/E-talet har gått ner mycket mer än de lägre värderade bolagen. Men sen är det också ett väldigt stort spektrum mellan liksom tech och material, att man kan inte dra allt över en kam, utan det har varit en stor spridning mellan bolagen också. Men var det här förväntat ändå om man har haft de här bolagen som gått så bra så länge? Man har ju pratat om tillväxtbolag har ju varit fantastiska väldigt länge. Tech har ju gått jättebra, att när det väl skakar så skulle de vara kanske de som tog mest stryk, i alla fall i en början, eller? Hela 2021 så vände mönstret, var att när rapporterna kom så gick snabbt växande bolag väldigt bra. Det fick ändå bevis på att tillväxten fortsatte. Det var inte bara 2020 vi började att digitalisera, utan det kommer fortsätta även efter covid. Och sen mellan alla kvartalsrapporter så har ju många tillväxtbolag gått dåligt. För då har du inget att hålla dig vid och då tänker du bara på ränterisken. Så på så sätt har det varit lite av ett zigzagmönster 2021. Och det har vi sett nu inför Q4-rapporten också, att nu pratar man bara om ränta. Sen kommer rapporterna, får man se lite bevis på hur går det för bolagen. Men det är som alltid. Value har väl fått sina 5 minuter i solskenet. Kommer det bli 5 minuter eller kommer det vara flera år? Det är klart att value kan säkert ha ett helt okej år 2022 jämfört mot tillväxt. Det är inte omöjligt. Men samtidigt, så när du har ett bolag som växer med 20-25% och 2021 så gick aktierna sämre än vinsttillväxten och du får den här starten på 2022 väldigt snabbt, så blir ju tillväxtbolag nästan lägre värderade än industribolag. Så då kanske man inte ska ha all tech, framförallt inte något som skumraskbolag som bara är med på ett aktieforum som klarade sig 2020. Men så länge det är fina bolag så har det hänt väldigt mycket på värderingsfronten och mycket mer än man kanske inser. Så bolag som kan fortsätta växa 2022 även fast räntan går till 2 eller 3%, de kommer klara sig. Sen tror jag att om 10-åringen går till 2%, då kan första halvåret 2022 bli fantastiskt. Skulle 10-åringen gå till 3%, ja, men då får man väl lite mer sätta sig i sin bunker och övervintra som tillväxtinvesterare. Så kanske man inte kommer förlora så mycket pengar. Men för bolag som ändå kan höja priset, som har starka balansräkningar, så 3% och lite mer inflation, det är inte slutet. Däremot, kollar inflektionspunkten inflation för värderingar, så påverkar det mycket. Och då tror jag ändå liksom, tillbaka till lite mer beprövade bolag. Då går man inte längst ut på riskskalan. Utan då kan man, det är någonstans där. Det är vårt fokus nu under våren. Lite mer beprövat. Men när vi pratar om mer beprövat, pratar vi om att det måste vara typ en Microsoft som har massa som är jättediversifierade, eller pratar vi om att det bara inte ska vara de absolut mest extrema nischade småbolagen? Alltså, jag tror att man egentligen, som i alla marknader, så ska man ju vara trygg med sin investeringsfilosofi och vad man tror på. Jag har väl aldrig trott på att investera i bolagen som har en binär risk, som är beroende av ett speciellt utfall i en studie eller liknande. Och likt här idag så tror jag inte heller man ska investera i dem. Och sen så tror jag att idag så ska man vara än mer kanske liksom värderingskänslig. Men återigen, lite som du sa också, att fokusera på bolagen och gå in och se vilka bolag hur ser vinsttillväxten ut och hur ser potentialen ut framöver. Och är det ett bolag som faktiskt också dras med en allmän nedgång, för det dyker också upp väldigt många intressanta lägen i den här marknaden. Men då tycker jag vi konkretiserar detta ännu mer. Och jag har ju bett er ta med varsin comeback-aktie som jag definierade som någon form av aktie inom techsektorn som har tagit en hel del stryk, lite oförtjänt, och där ni tror att här finns det en uppsida där de kan få en revansch 2022. Ska vi börja med dig, Carl? Min comeback är Surgical Science. De gjorde ett stort förvärv under förra året. Köpte sin största konkurrent, Symbionics, ett israeliskt bolag. Nu är kursen lägre än innan förvärvet. De går ändå till att bli världens största bolag i sin lilla nisch. Sista tiden har vi sett ganska starka siffror. Dels i hur bolag som Intuitive har växt med antal robotkirurgiapparater. Det är flera av deras konkurrenter som har tillstånd att börja sälja sina produkter i fler marknader. Och någonstans medicinteknik är ett otroligt starkt segment. Överlag så är just medtech det område där vi har sett minst nedgång i värderingen nu sista halvåret. Men Surgical, lite mindre bolag, nordiskt, blir mer flödesstyrt, har haft en väldigt hög värdering. Men om man tänker sig 5 år ut, det faktum att man har gjort ett så fint förvärv, så känns det som att det är ändå ett väldigt starkt bolag om man tänker sig
att de ska börja göra det de har gjort. Vi hade ju vd:n med oss för inte all för länge sedan, bara några månader sedan. Och han snackade ju om att han tror ju, han är väldigt långsiktig och pratar om att det här kommer vara en förändring över lång tid där det kommer ändå låta konstigt att man lät en kirurg göra det här för hand. Hur långsiktig skulle du vara i detta case? Är det 5 år? Det får man ju se. Vi utvärderar alla våra bolag. Det är klart att när vi kan vara så långsiktiga som vi bara vågar. Så definitivt, gör du en DCF då, så är det inte som så att deras tillväxt kommer försvinna om 5 år. Utan det segment kommer att växa i väldigt många år. Sen så vill man ju att bolaget ska förbättras på alla punkter över tid. Ett sånt här snabbväxande bolag, det är inte heller som ett Microsoft som ni kan stoppa helt i byrålådan och inte ens ringa och fråga hur det går för dem. Utan det gäller nog ändå att ha någon slags dialog. Men definitivt så är det ett bolag som kan lyckas utöver 5 år. Men om vi får vara djävulens advokat, och du har ju tappat en del i kursmässigt. Är det några risker marknaden har sett som man ändå behöver vara medveten om, eller är det oförtjänt, eller hur tänker du där? Under covid var det ju vissa perioder där man fick lägre attach rate. Att färre som beställde en robotkirurgiapparat valde att ta ett abonnemang med dem. Det andra är att det har sett mycket löneinflation på sjukhus i USA. Och några säger att nu måste man använda varenda krona för löneförhöjningar. Då kanske inte har råd att köpa in mjukvara. Så generellt då, så här lite eftermäle av covidkrisen, det är väl där de största risken är att de inte kommer ut på fältet och inte lyckas sälja under det här året. All right. Då får du, Helene, kontra med din comeback-aktie. Ja, jag har ju tidigare genom åren pratat en del om Sinch. Och jag tycker att den har kommit ner rejält nu. Den har ju mer än halverats sedan toppen för ett antal månader sedan. Och jag tycker att den är attraktiv på de här nivåerna. Sen så får man ju ha med sig att Q4-rapporten som släpps här relativt snart kommer säkert vara lite tuff. Tuffa comps. Du har en del liksom interaktionskostnader och lite marginalpress och liknande. Och det är väl också det som marknaden har prissat in. Men därifrån så tror jag att liksom fortsatt tillväxt och marginalexpansion kan fortsätta. Och det är också ett bolag som vi ser på väldigt långsiktigt. Att det här är otroligt stark marknadsposition. Och inte minst med de senaste förvärven som har gjorts också har ju stärkt den här och satt dem i en unik position. Jag tycker att det är ett intressant läge. Men om man ska vara rättvis så har ju Sinch-aktien gått väldigt, väldigt bra innan den här nedgången. Mm. Så netto så är den ju, om man haft den i 5 år så behöver man inte gråta riktigt även efter den här nedgången. Är det fortfarande så att den är ändå trots all den här uppgången på de här 5 senaste åren fortfarande undervärderad? Men jag kan väl tycka att den har ju sprungit före sitt liksom, fundamenta. Framförallt när det var på liksom de högre nivåerna här tidigare förra året. Då. Och det har vi sett bland väldigt många bolag också. Så det är väl rimligt att man stannar upp och att det blir en liksom korrektion och liknande. Och det är mycket som händer i bolaget. Men det har ju hänt otroligt mycket i bolaget under de här senaste 4 åren också. Eller 5 som har varit på börsen nu. Så det är ett helt annat bolag, så det är klart att då ska det också värderas på ett annat sätt. Men med det sagt så tror jag att de har en bra position helt enkelt. Och nu handlas de ju 50% rabatt tror jag mot Twilio, sin amerikanska konkurrent. Och vilket också, ja, man kan diskutera om man tycker att det är befogat eller inte. Men ja. All right. Surgical Science, Sinch. Nu byter vi till ett annat bolag. För vi hade ju inte planerat in detta, men för några dagar sen så briserade rykten, eller ja, allt mer ta fasta rykten om att Microsoft ämnar att buda på Activision Blizzard. Vi får ju någonstans utgå från att det faktiskt blir ett bud. Och det här skakade till hela gamingmarknaden, för att det är ett ganska stort förvärv. Vad innebär det här? Det innebär väldigt mycket. Men jag tycker personligen att det är en game changer för hela gamingsektorn. Det vidimerar att Big Tech tror att dataspelsinnehåll är väldigt värdefullt. Man köper bolaget på 24 gånger ebit, vilket är mycket högre än vad något nordiskt dataspelsbolag är värderat till. Så att jag tror vi kommer att se fler förvärv från Big Tech som
kör lite mer Netflix-spåret, att vara vertikal och äga sitt eget innehåll. Och sen tror jag att det här också öppnar upp för att det kommer att vara fler förvärv inom gamingsektorn, så ytterligare konsolidering. Så vi tror att det är positivt på flera nivåer. Och inte minst över tid så kommer också konkurrenten till Microsoft vilja ha mer innehåll och tvingas ringa Lars Wingefors eller Fredrik Wester för att handla om mer innehåll på sina både butiker men streamingtjänster som finns. Så jag tycker det är riktigt positivt och jättekul på alla sätt och vis. Metaverse i framtiden. Interaktiv underhållning kommer bli viktigare och viktigare. Vi har väldigt många duktiga svenska bolag. Så att vi ser på det här förvärvet bara positivt. Bara positivt, samma för din del. Ja, men absolut. Det är positivt för sektorn och också som vi var inne lite på med Metaverse och Microsoft investeringar där, så tror jag att liksom underhållning är ju en viktig väg att investera sig in i hela Metaverse. Och så det känns som en tydlig också strategiskt steg för Microsoft att göra den här typen utav förvärv. Och ja, som man har hört många gånger förut, att liksom innehåll är content is king. Och det gäller ju verkligen även här. Och sen så med hela Metaverse, tror jag också det här är ju också på sikt ta in i Microsoft Teams och liknande. Så att, det tror jag är positivt. Och även liksom för Activision Blizzard, de har ju haft problem med liksom sexuella trakasserier i bolaget under förra året, då uppdagades det. Och det här kanske är rätt väg också för att få bukt med de problemen. Vi ägde ju Activision Blizzard i fonden fram till i somras, tills de här problemen uppdagades. Och då valde vi att sälja hela innehavet på grund av det. Och det var ungefär samma nivå som aktien nu, ja. Budet lades på. Och det visar ju också på att liksom aktien har varit nedtryckt kanske, och att det var ett bra läge för Microsoft. Så att hade det inte varit de här organisatoriska utmaningarna i bolaget, så hade säkert prislappen varit högre. Och det reflekteras ju också då kanske i andra bolag i branschen, lite var prislappen ska sitta. Men var är det mest intressant? De som kommer att bli förvärvarna eller de som kan bli förvärvade? Vad kikar ni på mest? Alltså, både och. Alltså, det är otroligt spännande med Microsoft då, till exempel, som kan utveckla en teknik och bygga vidare på en teknik, till exempel Metaverse, och använda sig som det här som ett verktyg liksom, för något större. Sen är det ju väldigt positivt också för hela sektorn att liksom skapa bra innehåll och vara ett bra bolag som ja, eventuellt kan bli uppköpt också. Kortsiktigt kommer det mest potential i de som kan bli förvärvade. Så brukar det bli. Och för Microsofts del tror jag också att det är rätt långsiktigt, men det ser man inte dag ett i kursen eller i vinstutveckling. Men någonstans, gamingsektorn blev het under covid. Sen kom det in många generalister som inte förstår sig på affärsmodellerna och som har någonstans kapitulerat nu väldigt snabbt. Det är ingen som kollar på data nu, utan man tittar bara på kursen och säger att den har gått ner i Embracer, det här är inte bra. Men det är otroligt bra underliggande aktivitet i sektorn. Starka kassaflöden in, vilket gör att fler bolag faktiskt har en krigskassa att köpa också, konkurrenter. Så jag tycker ändå hela förvärvet visar att sektorn på riktigt har flyttat upp från källaren till finrummet. Nu är det någonstans på riktigt. Det är inte bara nördar som köper produkten och det är inte bara någon som sitter i den källaren och skriver kod. Utan jag tror verkligen interaktivt innehåll kommer att värdesättas högre i framtiden. Om vi då går till lite svenska tänkbara sådana uppköpskandidater. Kan Paradox till exempel bli en sån uppköpskandidat? Alltså, det där är mest öppet mål är ju Stillfront. Lite svagare aktieägarlista. Ja. Jag tror Paradox och Embracer, det vi hoppas på är att de ska konsolidera andra bolag och inte tvärtom. Okay. Så att vi hejar ändå på och säger att det faktum att man sålde iväg ett Minecraft och ett King, det var fel. De som har blivit vinnare på det är Activision och det är Microsoft, inte svenska aktieägare. Så jag tycker det är bättre att säga till både Lars och Fredrik att det är bättre att ni köper, att vi bygger starka bolag här som är ute i utlandet förvärvar. Det är ändå det vi hoppas på till största del. Sen så gör det ingenting om värderingarna är lite högre för publika bolag som kanske blir förlängning av den här transaktionen. Men vi hade nog ändå gråtit lite om något av de bolagen försvann. Ja, Lars och Fredrik, en uppmaning till er från Carl. Sälj inte, behåll i Sverige. Och du hade väl tidigare Nintendo för mig? Ja, men precis. Nintendo är ett innehav som vi har i fonden. Vi har även Electronic Arts, så att vi har ju många av de där större jättarna. Och jag tänkte på Nintendo.
Det känns ju ändå inte som de är lite speciella. Det känns inte som de måste förvärva på samma sätt som andra, för de har ju haft så mycket eget content. Alltså, de har ju en otroligt stark IP-portfölj. Men jag vet inte. Det är väl rimligt att man kanske kan se förvärv där också så småningom. All right. Ska vi ta och avsluta med att vi fått in lite tittarfrågor. Många har frågat lite samma sak. Roblox. Du, Carl, sa inför programmet att jag har en hel del att säga om Roblox. Mm. Och ja, vad är utsikterna där? Nej, men Roblox har ju varit ett tag på börsen nu. Gått väldigt bra. Bolaget har gjort det man sagt att man ska göra. Så att vill man vara långsiktig och man tror på Metaverse, tycker jag att Roblox och Unity är de bästa plattformsbolagen som finns för den exponeringen. Och, nej, men vi tycker att det är jätteintressant. Lite högre värdering har påverkat väldigt mycket nu. Men samtidigt har de kommit till den här punkten, precis som Facebook när de IPO-ade, att de har ändå en storlek i omsättning, en storlek i antalet anställda. Så att oavsett om det ska vara lite tuffare klimat, så kommer de klara sig helt hyfsat operationellt 2022 eller 2023. Så jag tror det har varit tuffare för Roblox om de var mindre. Då kanske man blir lite mer nervös som aktieägare. Så de får kämpa på, och jag tror fortfarande att den här organiska tillväxten har sett som varit över 50%. Det är väldigt få bolag i världen som lyckas med det. Viktigaste är att de fortsätter växa i den här ålderskategorin över 13 år. För långsiktigt så är det nog ändå mer attraktivt för aktieägarna om man blir en lite bredare plattform. Och någonstans kanske man måste också ha lite bättre liksom, någonstans verktyg för att göra andra typer av spel. Det kan inte bara vara de enklaste Lego-spelen, utan att skapa lite mer djup och bredd i plattformen. Men otroligt duktiga och har faktiskt växt snabbare än vad vi trodde sedan man kom till börs. All right. Och ska vi ta och runda av detta? Vad är det ni ser mest fram emot till det här året? Vad är det ni kikar på mest? Vi börjar med det, Helene. Alltså, tematiskt, menar du? Eller... Ja, precis. Inom... Jag pratade om det tidigare, men digital säkerhet. Digital, jag tycker, ja, digital säkerhet. Och det blir så otroligt stort nu också när all digital infrastruktur byggs upp i samhället, privatpersoner, företag. Och vi ser olika typer av IT-attacker var och varannan dag. Och här blir det otroligt viktigt att investera. Och här tror jag att många av bolagen som vi investerar i också kan göra nytta. Kan du namedroppa några? Ja, men Palo Alto i USA, till exempel. En trygg, stabil, stor aktie där. Du då, Carl? Vad jag ser fram emot mest? Jag tycker ändå det som är roligast nu är medicinteknik. Förra veckan så började faktiskt Moderna, som gjorde ett av covid-vaccinen, världens första kliniska studie mot Epstein-Barr-viruset, som till exempel orsakar MS. Så att hela den här vågen av personaliserad vård, att göra läkemedel där man tar ut DNA från en individ och sen injicerar igen, det är inte någon framtidsfilm, utan det sker här och nu. Och kliniska studier som har startat till bakgrund av egentligen att covid och mRNA-vaccin har varit så framgångsrika. Så personaliserad vård, där har vi stora exponeringar. Vi har ökat den andelen, och det är ett superspännande område. Ja, digital säkerhet, personaliserad vård, det låter som två kanonämnen till nästa gång ni är här. Men det var allt vi hade med i denna EFN-marknad. Vi är tillbaka igen på onsdag. På återseende.